Ja. Hej. Jag tänkte mig en orsakvolska i G-moll efter en spelman som heter Lorne Anders Ersson. Men i Orsa kallas den här polskan för Lorikspolskan. Av någon anledning, om det är dialektalt eller om det är något gårdsnamn, det vet jag inte. Men Lorikspolskan kallas den för. Den går i G-moll. Och den går ungefär så här. Alla toner i G-mollskalan. Alltså, om vi nu ska ta lite teori, om vi utgår från dur-skalan så har vi ju G-A-B, men i moll G-A-bes, alltså låg tredje ton. G-A-bes, C-D-E är sjätte ton. Det kan vara S eller E. Sjunde tonen kan vara F eller Fis. Och sen är vi tillbaks på G. Så om vi tar alla G, A, Bes, C, D, S eller E, F eller Fis och G. Nej, F eller Fis. Och så är vi tillbaks på G där. När man lär sig skalor på piano så finns det en som heter melodisk mål. Och då är det hög sexa, hög sjua på vägen upp och låg sexa och sjua på vägen ner. Så då blir det alltså G, A, Bes, C, D, vad sa vi nu då? E, Fis, G. Och på vägen ner G, F, S, D, C, Bes, A, G. Alltså, nej, vad säger jag? G, A, Bes, C, nedvägen G, F, S, D, C, Bes, A, G. G, A, Bes, C, D, E, Fis, G, F, S, D, C, Bes, A, G. Ja, nu försökte jag lura på er lite musikteori. Men det här är alltså G-moll med både hög sexa och låg, både låg sexa, hög sexa, låg sjua och hög sjua. Och så innehåller den en massa. Det här som jag brukar kalla för kringlor.
ett steg bak, tillbaks, ett steg ner och tillbaks. Ett steg upp, tillbaks, ett steg ner och tillbaks. Ett steg upp, tillbaks, ett steg ner och tillbaks. Och så vidare. Vi kan ta det när vi ändå håller på, så har vi ju en sån här... liksom hänger upp sig så där, va. Svårt att göra sakta, men jag tar låten nu med alla drillar och alla kringlor och det där, och så lägger jag ettan där och trean där. En, två, tre. Jag tar det där fisset på slutet där. Det är ett lågt fiss. Som om det inte räckte med alla S och E och F och fiss. Så tar jag ett... ett lågt fiss. Då blir det ännu mera Orsa-moll. Okej, har vi fått med allt? Ja, jag tror det. Jag tar den en gång sakta och så tar jag bort så mycket drillar som det bara går. Thank you.
någonting åt det hållet, va? Men som vanligt så är det ju din version. Det är den som räknas. Lycka till!